Vår senast var faktiskt med Monica bland annat, förband till Imperiet på klubben. Det är jävligt länge sedan. Men jävligt trädigt också. Jävligt trädigt. Jävligt trädigt. Framförallt med att man delade loge med Pimme och Gurra och Fjolor och Stry. Även med Eva Grön. Det hade man kunnat ha fan i kärran. Har du ihop med Tåström en stund? Nej, men du fixar hans hår i alla fall i folkparken. Fan vet jag. Kärlek och uppror signerar där. Jävla skillnad, ja. Det var en massa vitskum i håret i alla fall på honom. Du körde ju raklöder i håret. Sockervatten. Ja, men nu är det är ingenting av punk kvar i den här musiken. Ja, lite rebelliskt är det. Det var rebelliskt igår i alla fall när den fantastiska tributen till Sex Pistols då. Underbart. Ja, helt grymt. Hitta någon att hångla med nu. Det är den enda automaten vi har som funkar. Now look in the mirror. Don't you agree? One of God's wonder is what you see. It's up to you. Shall I just plug in? Lying to you. Or shall I just give the damn and break all the rules? Yeah.